Hej mina vänner. Uh, idag är det måndagen. Måndag en, en den sh, uh, 5 september. How are ni? Situationen uh, blir mer komedientisk tycker jag. Mer och uh, mer. Men... Vi... Uh, fatta på något sätt alla våra egna beslut utan att bli påtvingad en beslut. Om någon beslut beror på att någon annan gör någonting så genomför man ju den annans beslut. Eller hur? Oj. Ja, jag var ute Det här har blivit ganska kallt. Äh, utmaning. Mm, Lite grann för växterna också. Ja, man blir i princip lite meditationsmässigt när man sysslar med växten. Hur de växer och olika förhållanden. Och vad som är bäst. Och detta som man fastställer med växterna i något avseende är att allting naturligt som möjligt är bäst. Det känner jag ganska tydligt. Men äh, välkommen till min keim nu. Mm. Det äh, Jag vet inte så riktigt äh, vad man äh, ska egentligen prata om. Äh, jag kanske jag tar någonting personligen upp igen. Som för att där kan man bättre, äh, bättre framställa vad man egentligen menar. Mm. Oder da ja, ja hatte einen persönlichen Bankmann, Fabbe, hey Fabbe, ich hoffe es immer ein paar SEB Banken. Und den äh, der wir, äh, komm, wir haben besagt, nee, oder wir treffen das in auf jeden Fall. Ich habe es gerade so oft als privat. Ja. Och där pratar vi naturligtvis också, om ja, banker och allting sånt. Men om den där äh, Fabbe äh, säger att pengar är en bluff. Rakt in i, äh, i, i människorna. Mm. Så. <hör> Vad ska man säga där? Då tänker man på Faber. Okej, okay, om han säger. Pengarna är en bluff. Och han, ja, han pratar lite grann om att han håller på med det och sådär. Och han vet att allting är en bluff. Vad gör man då? kommer man till uh, Jakob och säger hej Jakob. Uh, pengarna är en bluff. Nej, det går inte så lätt. För att man tjänar ju pengar genom sin bluff. Och detta är naturligtvis besvärligt för att man behöver de där pengarna i sitt liv för att betala räkningar och sen Framtidstanke Om man inte har pengar så dör man under en brus Så det lite grann kommer detta till slutet för som det är ju slor. som gör Någon agera På Där kommer vi till Nietzsche. Där kan vi komma i princip in i Nietzsche direkt. Alltså en av de största urtummarna. Eller den största irrtum inte bara. Enligt Nietzsche är ju en, uh, den där största uh, uh, irrtum som en människa kan göra någonting annat. Men det är i alla fall uh, Nietzsche och uh, han, uh, han betecknar detta som irrtum Okej, okay, då kan man säga ja, oh, Nietzsche och bla, bla.

Vad gör man då? Och där kommer vi till Nietzsche nu. Man gör en liten irrtum tycker jag. Man går, äh, man går vägen av egen nyttighet, egentligen. Man gör någonting äh, som man vet att det är en bluff och man gör det ändå. På grund av att äh, det verkar vara för, för stort.

in i eller allmänt av uh, andra psykologiska omständigheterna, besvärliga situationer. Det kommer jag med uh, ett ätstörningsgrejer och uh, uh, alla möjliga saker som jag genom mitt liv har fått ta det Bland annat också genom att jag uh, åkte taxi i Roslagen. Och uh, för att underlägga detta kanske så kan uh, Sverige Ja, förbrukning av psykofarmaka var för något år sedan dubbelt så högt som i EU-genomsnittet. Och jag är, jag är fast övertygad om att där spelar man ett helt annat spel egentligen. Alltså jag menar inte det med finanser eller något annat utan hur jag kan få kontroll över befolkningen. Mm. Ja, och i så en situation är Fabbe också, uh, och uh, ja, vad ska man göra? <coughs> uh, jag kan ju bara säga uh, i så en uh, situation som är ganska reala, vad jag skulle göra. Jag skulle um, fråga mig, varför är det pengar en bluff? Och den hantera bluffen. Det skulle jag fråga mig. Men den äh, frågan är för mig ju redan besvarad. Mm. Ja. Hej Fabbe. Äh, Det är lite grann som den där bedrägare Einstein sa i alla fall. Du kan bara ändra ett system. Om det är utanför systemet. som För dig själva. Om du hanterar ditt arbete så att det är... Att pengarnas bluff försvinner är det ju helt okej. Okay. Men då det var en stor plan. Nästan så, en så stor plan som jag. Och jag tror de flesta har den inte. Mm. Jag har ju också upptäckt vissa saker som hänger ihop med... Um, Själva systemet så likadant med uh, Fabes pengabluff från scb banken uh, Det handlar ju i princip uh, om bluffarna som exempel med valen. Det är ganska aktuellt här i Sverige nu. Ni uh, får ju välja uh, snart till riksdagen. Till de som företräder er och era intressen. De väljer ni snart. Under stor övervakning. Mm. Ja, det är i princip där också, om man är i valsystemet fortfarande hänger ihop. Att man tror att man kan ändra någonting. Det kommer i princip, jag vet inte vem det sa. Det sa någon, alltså om valen skulle ändra någonting så skulle de inte finnas, helt klart, eller hur? Ja, naja. Uh, nu är vi där på valen. så valet är ett stort teater. Som ni som väljer de förtroendeväckande personer som sitter sen i riksdagen och företräder era intresse Schöna, um, ja Era ser intresse Eller allas intresse mm. Fabbe. Det är ungefär så som också. En läkare, va, där blir det lite, lite mer annorlunda. Det blir juridiskt annorlunda. Tar vi de där vaccinationerna, alla... Mm. Då gör man ju någonting som någon har som läkare som har bestämt att det ska göras. Mm. Och nu, äh, älskade läkare... What? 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 Ni sprutar in en, en vätska i, i människor utan att ni vet någonting överhuvudtaget om detta. <hör> Bara för att någon har sagt detta till er. det ska man göra? Och naturligtvis kan man säga, var någonstans är ansvaret för läkare eller inte läkare? Så det är va. Mm. Det är, gäller för advokater likadant. Alla advokater, alltså som är inte är helt dum i huvudet, jag tror då blir man inte advokat egentligen, här i Sverige i alla fall. Eller man måste vara extra dum i huvudet. Men uh, som advokat uh, upptäcker man ganska snabbt uh, att det finns inga lagar egentligen. Det finns inga lagar!

Och jag ligger sen och väntar. Och man har i själva verket vägrat att ta emot uh, uh, information i något avseende som stöttar mot sina säkerhetsläkargrejer. Ni skitar alla i allting läkare. Ni behöver inte komma där med några grejer som ni, wow, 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 och hemlig och personlig, eller vad vet jag, de flesta läkare är det är i princip med hjälp till mord, kan man säga. Ja, oh, det är det faktiskt. Och det gör mig uh, naturligtvis lite uh, arg, uh, not, inte arg, men lite irriterad. Uh, att människorna inte, inte, att de tror bara på alla tecknels. Alltså, det är så helt hopplöst. Oh. Hej Fabbe! Det är helt hopplöst. Jag vet, man kan inte göra som jag, som allmänt människa, tror jag. För att, där måste man vara jag. Men, äh, jag äh, gör någonting i upplösning, Jag har kommit i alla fall så långt att, äh, jag ja Fabbe, SEB-banken är no way to go. Absolut inte. Och där kommer jag till Karnobergs sista mys tillbaka. Kära människa. Alltså, jag vet inte hur ni upplever tiden men Carl sa, absolut träffande. I på något sätt i framtiden då är det ju just de som har gjort nånting. Det finns bara den där gruppen. Two. So man versögt ja. versucht auch so. In und aufsehen, versucht. Wirklich versucht. Und aus seiner persönlichen Komfortzone kommen Und der, der nur mit in Strömen med Mit allen anderen. Mit ja. allen anderen. Also der der sich so also nie ob auf einem Tog oh my Gott, der kommt ich ein Bruch, der nicht da ist. Und wie alle in i Aufgründen. Och ni sitter där i tåget och pratar. Och istället för att leta efter någon slags broms och en alternativ för detta. Nej. Ni kör på ännu snabbare. Mm. Och uh, detta blir ett väldigt, väldigt rums när man kommer mot en vägg. Vi vann ju en sketch från Eddie och Harald som jag tittar gärna på. Där skulle Eddie åka med en bil mot en betongvägg. Med, alltså med hundra uh, KMH, vad man säger. Och han var lite osäker på om det verkligen är så. Uh, och då frågade han om det är en pappvand? eller det är en betongvand. Så lite grann, uh, den där sketchen, den passade bra in. Ja, men uh, vi gör vidare här våra, uh, våran grej. Uh, jag har just hittat också en förfinningsmetod för den oljan som jag framställer för att jag har sett. Äh, alltså det känns bättre med de där växterna som har... som, som finns så några som vi har helt låtit växa utan någonting. De känns faktiskt bäst. Vi är ju naturligtvis också i ett jättefin äh, område med. Wow, med ett jord som är så fantastiskt. Den luktar också redan fantastiskt. Och många maskar också. Mm, Men maskarna är, är ett, en grej med själva växterna överhuvudtaget. Det är min hemliga från, från mittet Där har man ju haft många maskar och eh, kilovis med maskar. Kilovis med maskar, ja. Då kunde man köpa i sådana jättestora hinkar. Så, det var perfekt gjort för att de kan överleva där. Och där hade man ju lite över, eh, typ, efter en tävling. Och det är som man satt maskarna i. Då det växte detta dubbelt så snabbt, kan man säga. Min tips är mask. Och mass kommer att spela här en avrörande i nästa chartscenter. Vi har ju experimenterat lite grann. Man kommer på tankar och jag måste ju koncentrera mig lite grann på i princip mitt mit, äh, mit motto, med mit eget motto på något sätt för den där festen från Rebecka. Den heter Ansvarsfullt umgänge med medicamenter. Och hur ansvarsfullare kan man vara om man tar naturen? Hm. Wow, det är jag fortfarande stolt över, över vad vi har gjort här. På något sätt, trots att stolt så so Så so lite mer proud på engelska kanske passar bättre. Nu börjar jag babbla. Nu blir det för sent. Bara en dagsvisit och utan nyheter idag. Wow. Men man kommer in i alla fall där, med SEB och Fabbe och Wahl och allting. Va? Jag hoppas ni mår bra. Vi mår jättebra här. Och uh, vi hörs imorgon. Och imorgon är ju besök i biblioteket igen. Det blir lite, lite en, en, en ton, en ton hårdare från mig imorgon. Alltså hår, inte hårdare, alltså lite längre, längre, längre gående. Hmm. Att vara ledare där jag kanske säger saker som jag inte vill säga. Hej då! Men det händer här i Häring. Mm. Hej då! Vi syns imorgon!